Vi får se det med att kan det vara farligt så. Ja, vi är i alla Sjögren. Ja, ser inte riktigt vad uppgifterna på bilen. Det tar vi alldeles strax reda på. Jag är i Italien i alla fall i ledningen. Före då som sagt. Ja, Marcus Sjögren. Sen hade vi 45-1 kvar här. Det var Johan Johansson. Jag ser det platsen med Majsen. Vi är den femte platsen. Volvo 740 med BMW-motor i och vi ska vara helt ute och reser. Hoppsan, där hamnar han vid sidan av banan nu när man kommer in igen. Det gjorde han nere på sjätte plats nu då tyvärr. Han börjar ut den här fördelningen för Marcus Sjögren. Johan Johansson. Det hade vi inget siffror för den bilen då för den här bilen. Första heat-seger för dagen. Och det gör han med bravur. Där går han i mål. 7 poäng, 5 poäng så till Marcus Sjögren. 4 stycken poäng till Johan Johansson. 3 poäng till Henrik Gustafsson. 2 stycken poäng till Mikael Johansson. Och så har vi 1 poäng till start nummer 9, Niklas Farid.